Okej, ta honom från vänster. Jag har cheatkoden här. Det är 5793. Och så tar vi honom omringa honom, okej? Okay? Ja. Men vad fan, mannen? Kan du inte göra sådär? Oh my, jag hade cheatkoden och allting. Åh, oh, besviken. Ja. Oh. Ta honom då. Men, oh my god. Vänta, för bröstet. Jag hör inte, jag hör inte dig. Va? Ja, jag fick upp signalen. Vad fan förlorar vi ju? Det är ditt fjärn, man. Vad fan jag säger hela tiden? Ta inte det vapnet. Ta A7756. Vibes. Vad är problemet, alltså? Jag fattar inte. Men hörru, Barre. Är det inte dags att göra läxorna nu, va? Käften, pappa. Jag är en bad boy nu. Jag gör läxorna när jag vill. Jag spelar CSGO nu. Nej, alltså för fan, Barre. Nu tar jag bort wifi. Nu får du skärpa dig, mannen. Hejdå! Va? Bad wifi connection. När fan jag loggade ut? Jag är ute i spelet! Inget wifi här. Oh my god! Finns inget wifi! Vart ska jag ta vägen? Okej, så vad ska jag ta med mig för att överleva mitt i skogen? Klädgalge, jordglob, mössa, Darth Vader-mask, registreringsskylt, en svart kappa och en Spider-Man-dräkt. Jag tror det är bra så. Oh my god. Ah. Vem är du? Vi gick båda samma öde. Vad menar du? Du blev också av med ditt wifi, eller hur? Ja. Det blev jag också. Och vet du vad? Jag har varit här i 100 år! Du, har du någonsin sett en fot med 4 tår? Nej. Nej, det är okej, det är okej. Du behöver inte visa det, snälla. Jag har ett fotoalbum på dig och din familj. Va? Hur har du gjort den? Jag tycker det är extremt attraktiv. Det här är ju precis som CSGO. Vad håller du på med? Nej, alltså jag blev sugen på kinamat. Jag gräver en grop till Kina. Hur snabbt gräver du egentligen? Nej, jag råkar gräva ett indisk ocean istället. Jag köpte Burger King. Jaha, men jag hade i alla fall tänkt att jaga lite rådjur. Då hör du där. Det är rådjur. Följ med mig. Okej, det är ett rådjur. Rackarns, det är en galge. Ja, men du får kasta den istället. Ja, okej. Ja. Ni är alltså pilen, du måste kasta pilen. Jaha,
Okej, men då har jag bara ett försök på mig. Okej. Åh! Nej, alltså det är personen där bakom hjärta. Det börjar bli riktigt kallt nu. Vi måste börja fundera vad vi ska göra på vintern. Ja, så jag håller fullständigt med dig. Vi måste komma på hur vi kan göra någon eld. Ja, men jag kan kolla på YouTube. Vänta lite. Men du kollar ju på YouTube. Men det betyder ju att... Nej, men jag använder 4G. Tack så mycket för att just precis du kollade på denna video. Hoppas du tyckte om den. Kom ihåg att gilla, prenumerera och dela klippet till alla du känner. Hej då!